الله أكبر الله أكبر الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله الحمد لله الحمد لله ثم الحمد لله الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصفيه من خلقه، أشهد أنه أدى الرسالة
ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فانطلاقا من قول الحق تبارك وتعالى في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. هذا وقال الحق تبارك وتعالى: ومن أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. قواعد وشرائع من الحق تبارك وتعالى أنزلها على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم لكي يعلم البشرية أجمع من على عهد المصطفى عليه الصلاة والسلام إلى قيام الساعة أن القتل شيئا حراما، بل إنه مقرونا بالكفر في بعض الآيات وفي بعض الأحاديث. لهذا حذر الحق تبارك وتعالى عن القتل وقتل النفس التي حرم الله إلا بالحق. هذا وقد روي عن النبي عليه الصلاة والسلام في الحديث الذي رواه الترمذي والنسائي أنه عليه الصلاة والسلام قال: لزوال الدنيا أهون على الله من قتل رجل مسلم. سبحان الله، لزوال هذه الدنيا بأجمعها أهون على الله تبارك وتعالى من قتل رجل مسلم. هذا وقال عليه الصلاة والسلام: لا يحل دم امرئ مسلم إلا بإحدى ثلاث. لا يحل هنا ليس لكل إنسان بل للحكومات وللمحكمة أن تقضي بهذا الشيء. لا يحل دم امرئ مسلم إلا بإحدى ثلاث: الثيب الزاني والنفس بالنفس والتارك لدينه المفارق للجماعة. غير هذا فليس شيئا هناك يقول أن إنسانا يقتل إنسانا حتى ولو قتله خطأ أو عمدا فلها شروط. فعلينا عباد الله أن نتقي الله تبارك وتعالى وأن نرجع إلى ديننا وأن نرجع إلى سنة نبينا عليه الصلاة والسلام، لأن حرمة الدماء في الإسلام شيء عظيم وشيء كبير. جاء الإسلام ليضع هذه الشريعة وليؤمن لكل إنسان مسلما كان أم غير مسلما كان أم من أهل الذمة هذا الحق في هذه الحياة، وهذا الحق بعدم سفك الدماء، لأنه شيء كبير عند الله تبارك وتعالى. هذا وقد جاء عند النسائي من حديث المصطفى عليه الصلاة والسلام أنه قال: كل ذنب عسى الله أن يغفره. اسمع أخي الفاضل، كل ذنب عسى الله أن يغفره إلا الرجل يقتل المؤمن متعمدا أو الرجل يموت كافرا. سبحان الله، فقورن هذا القتل بالكفر أو ترك الصلاة. فلهذا إخواني بارك الله فيكم علينا أن نتبع سنة المصطفى عليه الصلاة والسلام والشريعة السمحاء التي جاءت لتحقق لكل إنسان الأمن والأمان، لتحقق لكل إنسان الأمن والأمان، لأن المصطفى عليه الصلاة
والسلام قال: لو أن أهل السماء والأرض، سبحان الله، لو أن أهل السماء والأرض اشتركوا في دم مؤمن لأكبهم الله في النار. لو أن أهل السماء والأرض جميعهم اشتركوا في دم مؤمن واحد لأكبهم الله تبارك وتعالى في النار. لماذا هذا؟ لحرمة هذا الإنسان الذي خلقه الله تبارك وتعالى. فمن وضع هذه الروح الله تبارك وتعالى، فليس لنا أن نتصرف بها إلا بحقها كما جاء في كتاب الله تبارك وتعالى وعلى سنة المصطفى عليه الصلاة والسلام. غير هذا فعلينا أن نتقي الله تبارك وتعالى. غادرنا أوطاننا وغادرنا بلادنا وغادرنا ممتلكاتنا حتى نجيء إلى هذه البلاد. لماذا؟ نطلب الأمان، نطلب الأمان ونطلب العيش السعيد. مع هذا يجب علينا أن نتقي الله تبارك وتعالى وندعو إلى دينه. نعم، وندعو إلى دينه ونبين للناس أجمع وخاصة أهل هذه البلاد أننا أمة مرحومة يجب أن نتراحم بيننا. أمة كتب الله تبارك وتعالى لها هذا الدين، فيجب علينا أن نعرف أهل هذه البلاد بهذا الدين، لأن الله تبارك وتعالى وضع هذه القوانين. فقد جاء عند الترمذي أيضا أن المصطفى عليه الصلاة والسلام قال: اسمع أخي الفاضل، أن المصطفى عليه الصلاة والسلام قال: أول ما يحاسب به العبد، أول ما يحاسب به العبد أي يوم القيامة الصلاة. هذا ما بينه وبين الله تبارك وتعالى، الصلاة. ثم ماذا؟ وأول ما يقضى بين الناس بماذا؟ بالدماء. أول ما يقضى بين الناس يوم القيامة بالدماء، لأن حرمة الدماء حرمة كبيرة عند الله تبارك وتعالى. وفي لفظ آخر للترمذي قال عليه الصلاة والسلام: إن أول ما يحكم بين العباد في الدماء. إن أول ما يحكم بين العباد أي يوم القيامة في الدماء. وقد جاء بلفظ عند البخاري: أول ما يقضى بين الناس في الدماء. سبحان الله، كل هذه الألفاظ التي جاء بها المصطفى عليه الصلاة والسلام والتي صحت عنه صلى الله عليه وسلم. لماذا؟ ليبين لنا أهمية هذا الأمر. نعم، ليبين لنا أهمية هذا الأمر. والمقتول ظلما يجيء يوم القيامة ناصيته ورأسه في يده متعلقة بالقاتل. ماذا يقول لله تبارك وتعالى؟ ماذا يقول؟ يقول: يا رب سل هذا لماذا قتلني. سبحان الله. وكما صح عنه عليه الصلاة والسلام أنه سيأتي يوم على الزمان لا يدري القاتل لما قتل ولا المقتول لما قتل. وهذا في آخر الزمان، نعوذ بالله من الفتن. فيجب علينا عباد الله أن نتقي الله تبارك وتعالى وأن نتجنب السبع الموبقات التي نهانا عنها المصطفى عليه الصلاة والسلام. نعم، فقد نهانا عليه الصلاة والسلام عن 7 موبقات ممحقات، ألا وهي: بدأ عليه الصلاة والسلام قال: الشرك بالله، ثم قال: والسحر، وقتل النفس التي حرم الله إلا بالحق، وأكل مال اليتيم، وأكل الربا، والتولي يوم الزحف، وقذف المحصنات الغافلات المؤمنات. هؤلاء 7 من الكبائر التي يدخل بهم الإنسان ويتعدى حدوده. فليس لنا إلا أن نتقي الله تبارك وتعالى، وليس لنا أن نتبع ما جاء به عليه الصلاة والسلام في خطبة الوداع. فقد قال عليه الصلاة والسلام: إن دماءكم، هذه قاعدة للبشرية أجمع، لتعلم البشرية ماذا جاء به المصطفى عليه الصلاة والسلام في خطبة الوداع أو حجة الوداع. قال عليه الصلاة والسلام: إن دماءكم وأموالكم حرام عليكم كحرمة يومكم هذا في شهركم هذا في بلدكم هذا. وهذا اللفظ لمسلم. فيجب علينا عباد الله أن نتقي الله تبارك وتعالى، أن نتقي الله تبارك وتعالى. وفي الحديث الطويل الذي صح عنه عليه الصلاة والسلام لمسلم أيضا قال عليه الصلاة والسلام: بحسب امرئ مسلم من الشر أن يحقر أخاه، كل المسلم على المسلم حرام. يا الله، يا لها من قاعدة: كل المسلم على المسلم حرام، دمه وماله وعرضه. فيجب علينا عباد الله أن نتقي الله تبارك وتعالى ونرجع إلى ديننا، نرجع إلى ديننا
ونطبق شرائع ديننا ونعلمها لأطفالنا ونعلمها لأهل هذه البلاد حتى يعرفوا ماذا جاء به الإسلام. إليه أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه فيا فوز المستغفرين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. All lov, pris och tacksamhet tillkommer Allah subhanahu wa ta'ala. Vi tackar honom, ber honom om förlåtelse och ber honom om skydd. Jag vittnar att det inte finns någon gudom värd dyrkan utom Allah subhanahu wa ta'ala. Han har ingen medhjälpare, han har ingen vid sin sida. Och jag vittnar att profeten Muhammad sallallahu alaihi wa sallam har överlämnat budskapet till oss i sitt klara, vita sken. Den enda personen som vilseleder från den är den person som Allah subhanahu wa ta'ala har vilselett. Medan den person som Allah subhanahu wa ta'ala vägleder kan absolut ingen vilseleda. Vi ber Allah subhanahu wa ta'ala att hålla oss på den raka vägen och vara till hjälp till oss för att vara bättre och godare muslimer. Mina dyrbara syskon i islam, jag vill påminna här och därefter mig själv att inte dö i något annat tillstånd än islam. Att inte dö i något annat tillstånd än det budskapet som Allah subhanahu wa ta'ala accepterade till oss som troende, som praktiserande, som muslimer. Allah subhanahu wa ta'ala beordrar oss i Koranen att inte dö i ett annat tillstånd än islam. Att inte hamna utanför islam. För den som hamnar utanför islam kommer sannoliken att förlora på det nästkommande liv. Kommer sanningen att förlora på det eviga livet hos Allah subhanahu wa ta'ala. Så se till och kämpa mot dig själv, mot ditt inre, för att inte dö i något annat än islam. Islam, det här vackra budskapet som Allah subhanahu wa ta'ala har kommit till mänskligheterna med från Adam alaihi salam. Då Allah subhanahu wa ta'ala skapade honom och Adam och hans hustru kom ner till jorden och de fick bosätta sig där och föröka sig. Och så kom profeter efter profeter och sändebud efter sändebud med ett och samma budskap från Allah subhanahu wa ta'ala. Vad är budskapet? Islam. Vad är islam? Att underkasta sig Allahs vilja. Regler som Allah subhanahu wa ta'ala satte för mänskligheterna. För att lyda Allah subhanahu wa ta'ala. Till det här skapelsen. Så skapade Allah subhanahu wa ta'ala allting runt omkring oss. För vem? För människan. Och Allah subhanahu wa ta'ala skapade människan för honom subhanahu wa ta'ala. För att dyrka honom. För att följa honom. För att lyda honom. För att underkasta oss honom subhanahu wa ta'ala. Den som gör det kommer att vara en lyckad person i det nästkommande liv. Inte nog med detta, även i detta liv kommer han att lyckas. Allah subhanahu wa ta'ala kommer att ge honom belöningen i detta liv och i det nästkommande liv. Allah subhanahu wa ta'ala meddelar detta oss i Koranen. Att om vi fruktar Allah subhanahu wa ta'ala behöver inte vi vara bekymrade för våra barn. Varför? För att Allah subhanahu wa ta'ala tar hand om våra barn så länge som vi som föräldrar fruktar Allah subhanahu wa ta'ala. Och det var Allah subhanahu wa ta'ala nämner bland annat i kapitel 17 Al-Kahf. وَكَانَ أَبُهُمَا صَالِحًا. Deras föräldrar, vad var de? De var rättfärdiga. Vad gjorde Allah subhanahu wa ta'ala med de två barnen? Han tog hand om dem. Så att vi ska inte frukta Allah subhanahu wa ta'ala för någonting. Allah ger oss det vi vill. Men vad är det vi behöver göra? Lyda Allah subhanahu wa ta'ala. Det första syndet som hände på jordklotet, vad var det? Två personer, den ena dödade den andra. Vem var de? De var barn till Adam alaihi salam. De var barn till Adam alaihi salam. Den ena av dem offrade någonting för Allah subhanahu wa ta'ala. Offrade ett offer. Eller bägge två offrade ett offer. Den ena accepterades det ifrån och den andra, Allah subhanahu wa ta'ala accepterade inte detta.
Hur skulle Allah subhanahu wa ta'ala acceptera från någon som inte har ikhlas till honom? Det är omöjligt. Det har vi en annan läxa. Så det gäller att se upp. Ägna uppriktigheten till Allah subhanahu wa ta'ala. Och det var Allah subhanahu wa ta'ala beordrar oss. وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ. Och de beordrades inte än att ägna dyrkandet till Allah subhanahu wa ta'ala med uppriktighet. Den ena accepterades, hans offer för Allah subhanahu wa ta'ala, och den andra nekades. Vad sa han? Han sa till sin broder: لَأَقْتُلَنَّكَ. Jag kommer att döda dig. Subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala berättar detta i Koranen och nämner till oss att den ena dödade den andra. Vad är resultatet? Allah subhanahu wa ta'ala lagstiftade. Allah subhanahu wa ta'ala lagstiftade för hela mänskligheten. Man qatala nafsan bighayri nafsin faka'annama qatala an-nasa jami'an. Den som dödar en person utan dess rättighet, om det är en avrättning, om det är en stad eller ett samhälle där de avrättar folk genom domstol och genom en lag eller ett lag som de har, det är en sak. Så den som dödar någon annan utan dess rätt är så som han hade dödat hela mänskligheten. Subhanallah. Och vad är resterande? Och den som låter en person leva är som han har låtit hela mänskligheten leva. Det är en lagstiftning från Allah subhanahu wa ta'ala som han har nedsänkt till människorna. Och budskapet har kommit från ett till ett annat till profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam har kommit. Och vad säger profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam om att döda en annan person eller att begå mord eller att begå någon sådan handling? Wallahi, haditherna är alldeles för många för att nämna dem. Koranverserna är ännu mer för att nämna. Allah subhanahu wa ta'ala satte den här religionen och sänkte den här religionen och accepterade den här religionen för oss för att kunna leva i fred eller i frid, för att kunna leva i harmoni, för att kunna ha ett samspel i livet. Vad är det som fick oss flytta från våra länder? Var och en av oss som sitter här inne har kommit från sitt land. Om det är Turkiet eller Palestina eller Libanon eller Egypten eller Libyen eller Gud vet vilket land man har kommit ifrån. Till Sverige, vad är det man söker? Man söker skit. Vad är det man har med sig? En religion. Ett budskap från Allah subhanahu wa ta'ala. Religionen som kommer att vara den religion fram till domedagen. Religionen som var och en av människorna talar om. Har vi hört talas om hinduism? Eller någon som nämner någonting om hinduism? Eller någon som klandrar hinduism? Nej, varför? För att det inte är den eftertraktade religionen. Det är ingenting från Allah subhanahu wa ta'ala. Det har inte ett budskap i sig för att människorna ska klandra den eller vara avundsjuka från den eller kasta den med ogiltiga saker. Så vi har kommit hit med det här vackra, ädla, fina budskapet från Allah subhanahu wa ta'ala. Och Allah subhanahu wa ta'ala lovade oss och gav oss löftet om att han kommer att förvara Koranen. Och när Allah subhanahu wa ta'ala lovade oss att förvara Koranen och bevara Koranen, vad är det Allah subhanahu wa ta'ala kommer att förvara och bevara? Det är profetens sunna, för att den ena förklarar den andra. Den ena förklarar den andra. Så då har vi inget bekymmer längre om detta. Vad är det vi ska göra? Jag är ledsen, ämnet är långt och jag försöker sammanfatta det. Vad är det vi försöker? Vad är det vi inte ska vara rädda för? Att tänka på Koranen, budskapet, något annat. Vad är det vi ska göra? Det är att praktisera det budskapet från Allah subhanahu wa ta'ala. Gör vi detta kommer vi att lyckas i detta liv. Gör vi inte det så kommer vi att förlora. Och Allah subhanahu wa ta'ala byter ut oss. I kapitlet Al-Hadid, vad säger Allah subhanahu wa ta'ala? وَإِن تَتَوَلَّوْا يَسْتَبْدِلْ قَوْمًا غَيْرَكُمْ. Om ni vänder ryggen till kommer Allah att byta ut er. Så vad är det vi bör göra? Följa budskapet. Följa det som kommer att låta oss komma till paradiset. Följa det som kommer att låta Allah subhanahu wa ta'ala vara nöjd med oss. Följa detta som kan ge oss lycka. Ge våra fruar lycka. Ge våra barn lycka. Ge skit i samhället runt omkring. Den senaste tiden har vi hört talas om det som hände subhanallah i Malmö.
Det som händer i Malmö, det är just exakt det som vi har flytt från våra länder. Och det är ingenting att dölja. De som dör är muslimer. Vi går och beklagar sorgen hos olika muslimska familjer. Så de som är inblandade är muslimer. Det betyder att muslimer har kommit långt ifrån budskapet. Muslimer följer inte det budskapet som Allah subhanahu wa ta'ala har sänkt dem. Då profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam säger dödandet av en person, innebörden av det. Dödandet av en person, den som dödar en person, kommer Allah subhanahu wa ta'ala att vara nöjd med honom. Allah kommer att straffa honom. Om hela mänskligheten, Ahl as-samai wal ard, så änglarna inblandade. Om änglarna och människor blir inblandade i att döda en enda person, säger profeten Muhammad enligt At-Tirmidhi och Ibn Majah, vad kommer Allah subhanahu wa ta'ala att göra med dem? Han kommer att kasta dem i elden. Vad kommer Allah subhanahu wa ta'ala att döma bland människor? Jag säger döma bland människor. Det är bland blodspillet. Profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, han nämner och säger att i slutet av tiden kommer personer att dö, så att den som dödar vet inte varför han har dödat. Och den som blir dödad vet inte varför han har blivit mördad. Ingen vet någonting. Det har blivit så billigt när profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam kom för att sätta gränser för vad det får göra och vad det är det man ska undvika och låta bli att göra. Profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hans sista ord, hans sista khutbah på Arafah-berget när han gjorde hajj, vad är det han sa? Er blod och er själva är förbjudet över er. Er blod och era ägodelar är förbjudet över er, så som den här månaden är förbjuden. Hajj-månaden, det är en förbjuden månad. Så som den här månaden, det här berget, det här tillstället, det här landet. Man får inte lov att göra vad man vill i Mekka. Man får inte lov att göra vad man vill under den tiden. Så det är lika förbjudet att för en människa att göra någonting mot en annan människa. Likadant så säger profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam i en hadith från Imam Muslim: akta er från att den ena skulle underskatta, subhanallah. Akta dig från att underskatta din broder, subhanallah. Akta dig för att underskatta. Vi har inte kommit till dödandet än. Akta dig för att underskatta din bror. För att en muslim är förbjuden över en muslim. Förbjuden i det här fallet betyder jag får inte lov att göra som jag vill mot min broder islam. Det är förbjudet. Hans pengar, hans blod, hans ägodelar är förbjudet. Allah subhanahu wa ta'ala kommer de här reglerna för att skydda oss. För att vi ska leva i fred, i harmoni, i någonting som vi kan söka skydd. Vad är resultatet nu? Det händer som vi hör dagligen i Malmö. En gång i veckan är det en person som har blivit skjuten. Varför? För att man har kommit långt från religionen. Det är sanningen, man har kommit långt från religionen. Då kostar det ingenting att begå brott. Då bryr man sig inte om att begå brott. Ett brott som kan kosta ett liv har inget värde nu för tiden. Vad är lösningen för det hela? För det första att frukta Allah subhanahu wa ta'ala. Låta det här hjärtat som vi har inom oss att vakna till Allah subhanahu wa ta'ala. Det här hjärtat behöver en eldchock som kan väcka det. Eldchock som kan få den till att vända sig tillbaka till Allah subhanahu wa ta'ala. Hade vi lärt oss religionen och hade vi vetat vad budskapet har kommit med, och hade vi vetat vad är det vi får hos Allah subhanahu wa ta'ala, och hade vi vetat vilket straff Allah subhanahu wa ta'ala har på det nästkommande liv, så har vi aldrig begått något fel. Men den tiden man begår ett fel, så gör man detta på grund av att man har en svag iman. Man har svag tro på Allah subhanahu wa ta'ala. Man glömmer att Allah ser oss. Man glömmer att Allah övervakar oss. Man glömmer att Allah har änglar som nedtecknar allt vi säger och allt vi gör. Det glömmer vi. Och sen helt plötsligt så vaknar man när det är för sent. Man vaknar när man har begått så mycket felaktigheter som man inte kan rätta det. Så mina bröder, det gäller att frukta Allah subhanahu wa ta'ala. Det gäller att frukta Allah subhanahu wa ta'ala. En av de islamkunniga, må Allah vara barmhärtig över hans själ, vad sa han?
Islam har 5 stycken pelare. Och vi känner till dem allihopa. 5 stycken pelare. Han sa om islam hade haft en 6:e pelare. Lyssna vad han sa. Om islam hade haft en 6:e pelare, så hade det varit al-amru bil ma'ruf och nahy 'anil munkar. Så hade det varit att påbjuda till det goda och förbjuda det onda. Om islam hade en 6:e pelare, det är någonting stort, mina syskon. Det är någonting stort. Profeten Muhammed sallallahu alaihi wa sallam beordrade oss att vara till stöd för våra bröder, oavsett om de begår rätt eller fel. Nasir akhaka zaliman aw mazluma. Ge stöd åt din bror om han zalim, alltså om han begår orättvisan, eller om han är orättvis behandlad. Ordagrant. Följeslagarna frågade profeten Muhammed sallallahu alaihi wa sallam: om han är orättvis behandlad, förstår vi att vi ska ge honom stöd. Men om han behandlar orättvis, vad sa sallallahu alaihi wa sallam? Vad sa han? Han sa: var till hjälp till honom för att inte han ska fortsätta med det. Subhanallah. Detta är en slags att påbjuda det goda och förbjuda det som är dåligt, det som är ont. För att är det någonting fel som händer bland vårt folk, så åker vi allihopa. Och det är en hadith som är lång, och så ämnet är väldigt långt. En hadith där profeten Muhammed sallallahu alaihi wa sallam nämner liknelse av en folkgrupp som åker i ett skepp. En del bosätter sig där uppe. Vi har tagit det på minbar här för någon månad sedan. En del bosätter sig där uppe och andra bosätter sig där nere. Och varenda gång de ska hämta vatten så går de förbi varandra. Så vad sa de under till? Vi kan bara ta ett litet hål i skeppet, så hämtar vi vårt vatten. Vad säger profeten Muhammed sallallahu alaihi wa sallam? Om de lämnar dem, kommer de att gå under allihopa. Detta är liknelse vårt tillstånd idag. Vi måste vara hjälpsamma. Vi måste börja med att frukta Allah subhanahu wa ta'ala. Lära den till oss själva. Ge den till våra barn. Ge den till våra medmänniskor. Meddela människorna att oavsett vad fel händer från muslimer, så har islam absolut ingenting med det. Hur kan jag bevisa detta? Genom att jag praktiserar budskapet från Allah subhanahu wa ta'ala och berättar till människorna vad Allah subhanahu wa ta'ala har förbjudit och vad Allah subhanahu wa ta'ala har tillåtit. Som mina syskon, vi bör frukta Allah subhanahu wa ta'ala. Tänka på att vi kommer att ställas till svars hos Allah subhanahu wa ta'ala på domedagen för våra handlingar, för allting som vi ser, för allting som vi gör, för allting som vi säger, för allting som vi har varit inblandade i. Om det är gott, så kommer vi inshallah att få vår belöning hos Allah subhanahu wa ta'ala. Om det är dåligt, så kommer vi att få straff hos Allah subhanahu wa ta'ala. För att Allah subhanahu wa ta'ala är den rättvise. Allah subhanahu wa ta'ala är den rättvise. Han kommer att döma bland sitt folk, bland sin skapelse på domedagen. Så varenda person som har rätt över en annan kommer att få tillbaka sin rätta hos Allah subhanahu wa ta'ala. Profeten Muhammed sallallahu alaihi wa sallam säger till och med ett budskap, ett djur som har varit dåligt mot ett annat djur, kommer Allah subhanahu wa ta'ala att straffa dem. Att låta dem ta deras rätt från varandra, som mina syskon. Wallahi, ämnet är väldigt stort. Ämnet är väldigt stort. Men vi vet vad lösningen är. Lösningen är att vi fruktar Allah subhanahu wa ta'ala. Vänder oss till Allah subhanahu wa ta'ala. Lär oss vår religion. Lär oss vår budskap. Lär oss profeten Muhammed sallallahu alaihi wa sallam sunna. Hans sätt att leva. Hans sätt att praktisera livet. Hur han undervisade sina följeslagare. Varför lyckades de, men inte vi? Det är detta som vi ska engagera oss i. Och lära oss. Istället för att sitta och bekymra oss om att samla så mycket i det här livet, någonting som vi lämnar efter oss. Vi ber Allah subhanahu wa ta'ala att hålla oss på den raka vägen. Vi ber Allah subhanahu wa ta'ala att vara till hjälp till oss för att vara bättre och godare muslimer. Vi ber Allah subhanahu wa ta'ala att vara till hjälp till oss för att vara bättre och godare muslimer. Jag ber Allah subhanahu wa ta'ala att skydda varenda troende praktiserande muslim. Jag ber Allah subhanahu wa ta'ala att skydda varenda troende praktiserande muslim. Jag ber Allah subhanahu wa ta'ala att han skänker oss fred och frid. Jag ber Allah subhanahu wa ta'ala att vara till hjälp oss för att vara bättre och godare muslimer. اللهم اهدنا فيمن هديت اللهم اهدنا فيمن هديت اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت واصرف اللهم عنا شر ما قضيت إنك سبحانك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت
تباركت ربنا وتعاليت. اللهم اهدنا واهد بنا، اللهم اهدنا واهد بنا، اللهم اهدنا واهد بنا، اللهم اجعلنا هداة مهديين، اللهم اجعلنا هداة مهديين، اللهم اجعلنا هداة مهديين. اللهم آمنا في هذه البلاد، اللهم آمنا في هذه البلاد، اللهم آمنا في هذه البلاد، وآمن أطفالنا وآمن بناتنا وآمن زوجاتنا يا أرحم الراحمين. اللهم كن عونا لنا يا أرحم الراحمين، اللهم كن عونا لنا يا أرحم الراحمين. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا، اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا، اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى أن ترحم كل مسلم مؤمن يا أرحم الراحمين. اللهم ارحم المؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، اللهم ارحم المؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. واعلموا أن الله قد أمركم بأمر فبدأ بنفسه حيث قال إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله efter fredagsbönen så har vi janazabön. Efter fredagsbönen så är det janazabön utanför. Vi ber Allah subhanahu wa ta'ala att vara barmhärtig över de personer som har dött. بعد صلاة الجمعة بإذن الله هناك صلاة الجنازة في الخارج. قوموا إلى صلاتكم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الصلاة، حي على الفلاح حي على الفلاح. قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله